Men det jag alltid kommer ihåg från min gymnasiet när jag går ut härifrån så är det att jag trivs himla bra. Det var mycket speciella människor som gick samtidigt. Sen så bara kände man att åh vilket bra ställe jag hamnat på. Liksom, kändes verkligen. Med gymnasiet är den roligaste tiden under min skolgång. Du står där va, Alex, under första. Ja. Jag heter Robin Hovander och jag gick ut med gymnasiet 96. Och idag så jobbar jag som bildproducent på Popstars. Jag har hand om den visuella biten av en produktion. Hur den ser ut, hur den klipps, hur man visar rummet som man är i. Bestämmer över fotografer. Över alla tekniker. Jag har i princip det sista ordet vad det gäller allting som har med hur en produktion ser ut. Den gick upp i hörnet så bara klirr och så ramlar den ut i bild. Man kan se det som jag lärde mig på mediegymnasiet som en grund för allting. Som gjorde att jag kunde komma in i den här branschen med ett förstående i alla fall. En grundplåt. Vi kommer ju från femman här va? Tvåan på Joel. Hur känns det här? Tvåan på Joel. Bra. Nu. Starta programledaren och kamera 3. Nu. Hej och välkomna till Jobbik. Jag heter Viktor och min kollega i fotöljen heter Joel. Vi kan ha två nu. Två minuter. Starta klipp upp 1. Klipp kamera 2 nu. Man inser ju oftast inte att man är sjuk själv. Utan man förnekar in i det längsta. Ofta ända tills det är för sent. Nu. Två minuter. Tackar. Jag minns att jag var jättenervös då på morgonen första dagen innan vi skulle iväg. Så då var jag jättenervös. Liksom även när man kom dit och då de första timmarna där. Och sen så bara kände man att åh vilket bra ställe jag hamnat på. Liksom, kändes det verkligen så. Och då var det liksom också, det var 2 dagar efter att jag hade kommit upp till Stockholm. Liksom. Jag gick ut med gymnasiet 2001. Nu jobbar jag här på Centerpartiets ungdomsförbund där jag är redaktör för vår medlemstidning Ung Center. Och i de uppgifterna så har jag ju lärt mig jättemycket på mediegymnasiet för att klara av det. Och det är ju journalistiken, det är foto, det är multimedian för hemsidan och det är grafisk form och layout som jag också gör till tidningen. Mediegymnasiet funkar ju, alltså utbildningen som man får, den är ju inte lika konventionell som övriga program är. Jag heter Max Landegård, går mitt tredje år på mediegymnasiet i Nackastrand och just nu så praktiserar jag på Folkradion i P3. Om jag inte hade gått på mediegymnasiet så tror jag inte att jag hade uppskattat praktiken på samma sätt. Och praktiken hade nog inte uppskattat mig på samma sätt heller. Jag får egentligen göra lika mycket som de övriga reporterna. Den enda skillnaden är väl att jag inte får betalt. Men det är kul i alla fall. Man får ju lära sig hur det går till i arbetslivet. Det är det här jag får göra. Fan vad styr. Ja, typiskt. Nu ska jag hämta kaffe till redaktionen. Mediegymnasiet har ju hjälpt mig där. Genom att jag har lärt mig innan att man kan ha en frihet under ansvar. På samma sätt, det är ungefär samma struktur här på redaktionen. Men jag ser mycket av det jag fått göra nu på praktiken, eller börjat göra, det har jag redan gjort i skolan, liknande projekt. Så jag har lärt mig mycket av det i skolan, samtidigt så har vi de programmen som vi har här har vi också i skolan. Så det är väldigt mycket likt skolan och praktiken. Jag heter Maria Spanos, jag pluggar grafisk design i 3:an på mediegymnasiet i Nackastrand. Just nu är jag ute på praktik på Splits reklambyrå.
Jag tror att praktik är jättebra. Det är jätteviktigt. Och vi har ju så lång praktik också. Så man lär sig så mycket. Jag har varit här en vecka och lärt mig jättemycket, tycker jag. Att bara få en inblick i arbetslivet. Och dessutom så får man lite mer kontakter då, på så sätt. Och det är jätteviktigt med det, att man har varit ute lite. Och... Nu ska det bli spännande att se hur det blir. Det kommer jag ihåg första året så var det nästan så här, åh det är söndag, imorgon är det skola, vad roligt. Och det lät väldigt knäppt när jag berättade för andra vänner som inte gick på samma skola. Jag tyckte inte jag var klok, längtade till skolan på söndag. Jag jobbar på Impact som mediasäljare. Och det innebär att jag säljer annonser i kvällspress. Alltså kvällstidningarna och andra bilagor som tillhör kvällspress. Första året på mediegymnasiet var otroligt kul. Det var en vändning för mig för att jag höll på att bli skoltrött första året på gymnasiet i Älmhult när jag gick samhällsvetenskaplig linje. Och det var väldigt roligt för att alla eleverna nästan i samma klass och nästan i hela årskursen då var otroligt intresserade av varandra, för det var väldigt många som inte var från Stockholm som också hade flyttat dit då, vilket gjorde att man blev väldigt nära vänner på ganska kort tid. Det gjorde också att vi blev väldigt, fick väldigt fin sammanhållning och att vi då nästan lite längtade efter varandra när det blev helg, och det var väldigt kul. Och när det var fredag så satt man gärna över lite för att det var lite kul. Man satt med kompisarna och pluggade på sitt sätt. Man gjorde sina arbeten och de är lite annorlunda på mediegymnasiet än på andra skolor. Alltså det bästa med mediegymnasiet, det är väl att man går ut som en fullfjädrad student och också en halvfärdig arbetsnarkoman. Ungefär. Man blir nog jävligt intresserad utav det man gör. Alltså jag utvecklades jättemycket. Jag lärde mig nya tekniker. Man lär sig att samarbeta och fungera i en grupp. Och man lär sig, man får en bild av hur det går till liksom, ute på ett företag. Och att man känner också att ja, det är faktiskt en sån här situation liksom, som jag gärna vill jobba i framtiden. Det är svårt att säga vad som är allra bäst. Det är en kombination av saker. Men det jag alltid kommer ihåg från mediegymnasiet när jag går ut härifrån så är det att jag trivs himla bra. Jag trivs med atmosfären, jag trivs med programmet. Jag trivs med att plugga media. Det har varit kul att gå till skolan. Det var mycket sitta och redigera sena kvällar. Vi fick ta del av all utrustning dag som natt, hela tiden. Så om man var intresserad som jag var så hade man jättestora möjligheter att verkligen ta till sig någonting och lära sig det. Det finns väldigt roliga minnen från mediegymnasiet. Mediegymnasiet är den roligaste tiden under min skolgång, under de 13 åren som jag har gått i skolan. Om 10 år så tänker jag mig in i att vara kolumnist på DN. I A-bilagen där det är den här seriösa delen. Sen att jag är deltidsanställd svenska lärare och på kvällarna så skriver jag på en bok. Där och så tjänar jag skitmycket pengar. Om jag får välja helt fritt så skulle jag vilja om 10 år sitta i en reklambyrå och hålla på med olika kampanjer och så vidare. Alltså jag har ju väl haft en sån där slags grundinställning om att jag ska hamna på en webbyrå och jobba med antingen programmering eller projektledning inom det. Men sen är jag öppen för andra saker som kan hända och det här jobbet kan ju också leda till andra saker. Så att... Om man ser hur långt man kan komma som bildproducent så är det ju kanske... En drömbild är att vara kapabel att göra en sak som Oscarsgalan. Det vore fantastiskt att veta att man skulle kunna hantera en sån situation. Då är man här på täppan. Mitt mål om 10 år är att jobba som projektledare i reklambranschen, helt enkelt. Lägga strategier och taktik för kreativ reklamplanering.